P3. Här är P3 nu, Svensktoppen. Resultatet av omröstningen presenteras av Kent Finell. Och välkomna ska ni vara. Di Leva har fått fina recensioner från turnépremiären i Sundsvall i förrgår, och det undrar vi honom i synnerhet nu när han inte lyckades ta sig in på Svensktoppen utan hamnade på 15:e och sista plats med Vi har bara varandra, som juryn gav 46 poäng till. Två låtar från Melodifestivalen lyckades inte heller slå sig in på vår lista. Mitt ibland änglar med Fingerprints fick 50 poäng och en 14:e plats, och de var ändå trea i festivalen. På 13:e plats och med 61 poäng kom den andra festivallåten, Genom eld med Kajsa Bergström. Och på 12:e finner vi Okej Okej med Lili och Sussi, som bara fick vara med i 2 veckor, utslagna alltså, med 69 poäng. Och på 11:e plats, Tack och adjö efter 11 veckor till Sista morgonen med Niklas Strömstedt, 71 poäng. Ja, så ser det ut nedanför strecket. Nu är vi inne på listan och en, ja, ska vi säga överraskning, jag tror det. Det kan man säga att vi stöter på här på 10:e plats. Veckans ras är det för denna melodi.